video, tycker vi. För att nu ska vi googla oss själva. Ja. Har du googlat dig själv tidigare? Absolut, självklart. Ja. Har du? Ja, man måste hålla koll på att det inte är några skeleton. Ja. Men jag har inte gjort det alltså jättenoga, så det var det vi tänkte att vi skulle kanske göra idag. Och också kommentera lite av de grejerna som vi hittar. Ja. Så nu får vi se. Är du nervös? Ja, men ändå lite. Vi har gjort en massa konstiga saker i livet, så jag tänkte man vet vad som dyker upp om man scrollar tillräckligt långt. Googlade du mitt spelnamn eller mitt vanliga namn? Jag googlade ditt vanliga namn, ska vi se. Okej, här kommer upp lite bilder. Medium, är det att du har bloggat där eller? My 3 best teachers and what they taught me. Jaha, det är typ överkopierat från LinkedIn, tror jag. Jag ser en bild på dig med kungen. Ja. Berätta! Den är så rolig också. För du ser så himla glad ut. Alltså jag var så inställd på att jag var tvungen att ta en bra bild till min mamma. Jag är ganska engagerad i ideell verksamhet och speciellt med avseende på unga. Då så fick jag ett diplom för värdebaserat ledarskap som jag fick ta emot av kungen. Så fick jag någon sån här liten pin också. Och det är den enda bilden min älskade mor, som inte är den som creddar folk så mycket, har skrivit ut och satt upp i vardagsrummet med den här kungdiplomsbilden. Det är klart hon har. Nu ska jag bara sätta mig lite skönare. Det här ser ut som ett TEDx-talk. How computer games can be used as a catalyst for equality in tech. Berätta. Och då var det kanske 1000 personer i en stor konserthall i Oslo. När man gör ett TED då får man alltid träna också. Så att du tränar med en coach, du skriver ett manus och sen så är det upp på scen. Och du får en chans liksom, det är det enda. Det var nervöst. Stor grej. Det var faktiskt nervöst, för jag brukar inte ens vara nervös och prata inför folk. Men det var faktiskt väldigt nervöst. Men det förstår jag. Ninjas in pyjamas och Angela om mobbing. Just det, så det där var nog Nyhetsmorgon och ganska så snart efter att vi hade lanserat det här Summer Bootcamp för kids. Och då var hela grejen med det att när jag simmade, då var det alltid så här att om du ska gå på ett läger så kommer typ Therese Alshammars pappas kompis lillebrors katt och tränar. Alltså det var alltid så avlägset från den som faktiskt var bäst. Men det hade aldrig behövt hända i e-sport bara för att vi är så himla nära den communityn att det är klart att spelarna själva hade kommit och tränat kidsen. Då passade vi på att också se till att ha en utbildning tillsammans med Friends. Det var det vi fick lov att prata om då på Nyhetsmorgon. Kul! Det här ser intressant ut. Plaza kvinna, ladies, bara säg nej. Jag har varit med i tidningar några gånger när jag var yngre för att jag jobbade som modell. Men det här är faktiskt en krönika, så det här är inte bara ett foto utan jag har faktiskt fått säga saker också. Extra nöjd. Jag fick lov att uttala mig. Tada! Men då handlade det om den här klassiska fällan som jag gick i ganska ofta, speciellt tidigt i karriären. Vilket var att bara någon frågar mig tillräckligt snällt, då gick jag över eld för den personens skull. Så plötsligt hade jag jättemycket att göra. Ofta kom det från manliga kollegor som sa, men Angela, du som är så bra på det här, hur säger man nej? Och varför är det så viktigt? Gå in och läs Angelas krönika, för att det här är ett sjukt bra budskap. Att man måste kunna säga nej. Nu får det räcka. Nu är det din tur. Nu, Elin. Då får vi se. Ska vi se. Första som dyker upp, Elin står och håller i massa fina blommor och ett diplom där det står årets IT-tjej. Vad är det här för något? Det där var en utmärkelse som jag fick när jag fortfarande pluggade, och det var Microsoft som delade ut. Jag tror att de gjorde det var typ kanske 11:e året i rad eller någonting som de delade ut det priset. Vi fick åka till Microsofts kontor och ha olika case-intervjuer, och det var väldigt så här glammig prisceremoni på Berns med liksom en stor publik vid en middag. Och sen kommer det här, se på fan, Elin Bäcklund Forbes. Vad hände här, Elin? Ja, det undrar jag också. Men alltså vilken bild, det glammigaste håret. Nu får du berätta. Jag blev ju jättechockad. Du var ju med mig när det här kom ut. Och vi satt och jobbade och det var en kollega som skrev så här: grattis till Forbes-utnämningen. Och jag bara kollade på henne och bara, va? Nej men... Och då tappade jag det. Ja. Jag bara, oh my god! Och du sitter bara så här. Jag bara,
Du har ju kommit med på den här, och de gör en lista med de 30 mest framgångsrika människorna under 30. Eftersom att det är finanskategorin så är den ju lite tung. Så att det var ju extra nice Elin, som dessutom är techie, att vara med i den kategorin. Det är en svår kategori att komma med i, tänker jag. Represent. Här står ju du med en massa andra människor. Vad är det ni gör? Det där är ett hackathon-initiativ som vi startade när vi fortfarande pluggade. Så det var när jag var i Lund, så startade vi Open Hack Coding for Humanity. Vi anordnar hackathons och det har funnits nu i 5 år blir det. Och har vi haft jättemånga hackathons runt om i Sverige. Jag älskar också att det finns en connection med att faktiskt göra gott. Det är inte bara så här, vi ska bara tjäna pengar. Ni har ju faktiskt gjort någonting som hjälper samhället och fortsätter göra det år efter år efter år. Ja, så ingen tjänar pengar på det, men alla utvecklare har jättekul och vi löser problem för mänskligheten. Här är ju en podd. IT-podden, det är 2 tjejer som är jättegrymma. De var så här: vi har ingen aning om vad man jobbar med om man har läst någon form av IT-utbildning. Och då kom de på att men vi startar en podcast där vi intervjuar folk i arbetslivet. Nej, för då får vi liksom 2 flugor i smäll. Vi får göra en podcast och vi får reda på vad folk gör. Du, Elin, på tal om att stå på scen. För det är någonting vi har gjort en hel del. Jag vill minnas att du var på en riktigt cool summit och stod på en scen och berättade om artificiell intelligens. Ja. Vad hände då? Ja, det var verkligen så här. Ja, det finns ju inte på Google, men det är en gång då det verkligen var liksom så här spotlight. Det var 700 personer i publiken. Det var en väldigt stor scen, lite som ditt TED-talk, tror jag. Och stora skärmar där jag skulle live-dema. Och det vet ju vi, att, så här, att dema någonting, alltså det vill säga att visa upp på din dator medan alla tittar på stora skärmar, är så här, det är så här jobbigt för man vet typ att det inte kommer funka. Det är liksom en regel. Det kommer gå fel. Ja. Men hur gick det då? Men det gick faktiskt jättebra, men jag hade övat som satan. Teamen satt och var så nervösa. Det sjuka var att jag tror att de var mer nervösa än jag. Just det. För jag ser liksom hur de sitter så här uppe med sina datorer i publiken och bara hoppas att allting funkar, och kollade på så här monitoreringen av systemen och bara, de sa till mig sen, de bara, nej men vi trodde ju att det inte skulle funka där när det är så spinner. Jo, men det är en sak som vi har missat som inte är med här än. Men en sak som vi faktiskt har gjort idag är ju att vi har ju fotat till en ny artikel om just den här YouTube-videon egentligen. Ja, det har vi faktiskt gjort idag. Jag hade glömt det. Ja, det har varit en lång dag. Vi satt här och vi blev fotade, och jag tänker jag slänger in det lite så kan ni se lite behind the scenes på det också. Men det är ju någonting som förhoppningsvis kommer komma upp här nu, så att när den här videon släpps så finns det antagligen ytterligare en artikel att googla på. Just det. Så vi länkar vi väljer ut några grejer, så länkar vi dem nere i description, så kan ni gå och kolla på grejerna och ge oss lite feedback eller berätta vad ni tycker. Man ska inte glömma att subscriba, för då kan man få se ännu fler roliga videor. Och vad ska man heller inte glömma att göra? Like it! För annars kommer inte YouTube-algoritmen att ge oss bra pluspoäng. Det blir vi ledsna för. Varför vi vill ha det? Det är för att vi vill att folk ska kunna hitta in hit. Vi vill liksom få ut vårt message som om är att IT-branschen är världens bästa. Och vi världens behöver bli fler tjejer faktiskt. Välkomna till oss. Så kom!